What's up, child? Nu är vi på väg till Grekland. Äntligen! Ja, jag som de har längtat. Alltså. Inte vi. Men barnen alltså. Ja, grekiska barn. Oh, skola hemma. TV-soffan. Åh, oh, vad stort. Ja. Hej! Står du här och vill dig? Corona? No line. Corona. Corona. Yay! Alltså jag pissar ner mig. Va? Jag pissar ner mig. Så vi kissar på Elis. Tjena Elis. Tjena. Bor du här också? Ja. Kul ändå. Ja. Det är roligt. Fan. Alltså vi fick... Att vi fick samma hotell. Och allt. Ja. Jag ställde in den. God morgon, Pablos! Cancellation. Cancellation från the show. Immunation eller pension. God morgon! Hello. Oh, are you going to play this? I can play. How are you? Upset again. Oh, that is piss. Piss. Dude, fisen är i alla hissar. If you don't want to eat something from this, you can eat from the fish. Var det nya skor du var ute efter? Kom här, kom här. Vi har ju dessa att erbjuda till ett mycket exklusivt pris. Gratis. Riktiga fans i Grekland. Man kan lita på dem. Nu är det fan fett. Är det droger eller? Nej, detta är ju flosocker till kakan. Som är ett fans. En fans mamma. Ett fans mamma har bakat till oss. Så lite flosocker till det. Så är vi hemma. Det är ju skit. So it's time to kick some ass in hell ass. Alpha, beta, omega. Yes. Oh, sure. Sure. Wonderful. Thank you so much. Från en skala mellan 1-10 efter fjärde låten räknar vi. Ja, klockren, sexa alltså. Klockren.
Have a nice time. Drink some good beers for me and see you soon, okay? Next time, bro. Merci. See you. See you. Ciao, take care. Stay grind. Oh, always. Yeah. Cool. Chicken, bring a chicken to your papa. Rullies. Seppe. You're gonna fight in a life to provide. I should stay.